är väldigt tom. Det är inga nya förslag. Du pratar om 267 förslag. Ett av dem är att barnen ska kunna samla i skolan. Ja, det må ju bara bli händigt och kanske fint för många. Men det ger ju inte speciellt många jobb. Så det är inte antalet förslag som är de avgörande. Och dessutom så är det så att ditt valmanifest omfattas av kanske 36, 37, 38, 50 och så är det riksdag. Så du kommer att ta förhandlingar fram till det. Nu är det så att det är bra att vi landar i valrörelsens viktigaste bok, nämligen Alliansens valmanifest, för något annat finns ju inte. Det finns 50 förslag för jobben. Ni har